Du? Mm. Borde inte vi göra någonting ihop? Vi gör ju det. Men alltså, skapa någonting ihop. Typ ett sminkmärke. Nej, alltså inte sminkmärke. Alltså någonting... Jag vet inte. Någonting annat bara. Klädmärke? Nej. Skor? Nej. Onlyfans? Ja. Nej. Nej. Podd typ. Men om vi hade gjort en podd så hade vi alltså outat oss själva på ett sätt som inte hade varit acceptabelt. Måste vi outa oss då? Vi bjuder in gäster som vi outar. Det här låter som något som redan finns. Nej, men inte riktigt så. Jag tänker att vi liksom vrider upp värmen lite till. Och vi ställer riktigt grova frågor till våra gäster. De klappar katten mot hår. Vi eldar upp hela fucking katten. Vi eldar upp hela jävla fucking katten. När hade du en kuk i röven senast? Har du haft sex med en släkting? Hur många kukar har du haft i dig samtidigt? Ska jag svara på det? Om du vill. Men du behöver inte det. Nej. För det bästa är att det är våra gäster som svarar. De frågorna. Svarar. De svarar. Alltså. Det här kommer bli så bra. Alltså. Filmer på sperma utöver rumpa. Hitta två. Jag vill ha mer. Jag såg den här jävla satans muppen Papi Santana gjort. Alltså, så... Har du träffat honom? Ja, det har jag. Jag tror aldrig jag har träffat honom. Va? Nej, okay. Jag har aldrig träffat honom. Vet du vem det men är? Men du vet vem det är? Det? Sån jävla tönt alltså. Är det han galningen? Största tönten i hela landet. Tror du att Pontus kollar på porr? Det gör han. Nej, jag känner typ att vi måste äta. Nej. Det här, alltså, jag vill så gärna veta det här. Outa Pontus, outa Pontus. Har du haft sex eller gjort någonting med Olivia? När sög du kuk senast? Får man trycka på videon? Jag är beredd. Ja, men det kan du inte lägga ut. Alltså, jag smäller av. Nej, men alltså, jag kommer börja gråta. Alltså, jag har aldrig varit jobbigare i mitt liv. Har du någonsin varit otrogen mot Jonna? Ja. Va? Om du väljer att inte svara på den, då måste du ta dig din mask. Det är reglerna. Men jag kan inte svara på det. Okej, okay, fuck it. Lägg av! Fråga du.